Vi är konstnärer själva, Mette och jag. Och Åke var en vän till oss som inte var så kallad etablerad konstnär. Men däremot så tog jag med honom på en utställning på Moderna Museet för 2 år sedan, tror jag det var, som hette Malmö brinner. Och gav honom en stor plats, en vägg på 8x8 meter. Och sen gick Åke och dog för året därpå. Och vi kände att han hade uttryckt sig konstnärligt i alla år och sådär. Och vi kände att det kanske vore läge för en soloutställning någonstans. Och Ystad låg ju närmast. Alltså att vi lovade Åke, den när han faktiskt låg på sin dödsbädd, så lovade vi att försöka ordna en utställning. Och hade villan jättegärna. Han hade på något sätt, han hade ju aldrig jobbat själv för att skaffa sig utställningar. Han var inte en sån person. Men samtidigt tror jag han blev smickrad att vi ville det, för vi tycker att han är jävligt bra liksom. Men han uttryckte sig på, med film och med musik, han var scenograf i Darling Desperado och så även i lite andra produktioner som jag inte känner så väl till, det kanske du känner till bättre. Det är framförallt teatergruppen Darling Desperado i Malmö som han startade då tillsammans med sin dåvarande fru Ulrika Malmgren. Och sen var de aktiva kring punk, alltså punkperioden. Åke var egentligen 10 år äldre än alla andra punkare. Men det kändes som att det var då han kom ut liksom och hamnade i sitt rätta vatten lite grann. Förutom att leta bland hans uppenbara konstverk så att säga, så letade vi i lådor där det fanns negativ, gamla dikter, sångtexter och så vidare. Och jag var tvungen att kolla min scanner, för svartvitt är väldigt svårt att hitta mot ljuset. Alltså se vad det är för bilder och sådär. Så att en scanner avslöjar att okej, här står han och målar på muren. Och förutom att det är en väldigt trevlig serie som nästan blir som en dans. Och som känns så jävla exotisk idag. Att det finns en bit autenticitet i det, en bit historia. Och sen att vi hittar den målningen. Vi hoppades att vi skulle göra det och där var den liksom. Taggtråden är från Berlin, autentisk också från samma period. Och det är klart att Åke hade sett de tyska målarna och liksom Einstürzen, den Neubauten och så vidare. Och det trycket som fanns på den konsten och kulturen just då var helt rätt för honom. Alltså då var jag ju bara 16-17 år när jag träffade Åke första gången. Och då ockuperade han och Ulrika lägenheter på Stora Kvarngatan i Malmö. Och de hade liksom varsin våning. Och jag var lätt chockad när jag kom in till Åke, därför det var svartmålade väggar. Och mitt i vardagsrummet så hade han en likkista med vita liljor på. Och det var inte som någon sorts avställningsyta, utan det var liksom att påminna sig om döden, funeralismen, som han hade uppfunnit. Som på något sätt handlar om, tror jag, att försöka leva så mycket man bara kan. Sen är det ju ändå över. Vi ska alla dö, så han tycker att vi ska dansa på vägen till graven ungefär. Och han begravdes i den kistan? Han begravdes också i den kistan och den finns med i den här filmen också. Den stod ju ute och förföll. Men han har släpat med sig denna kistan genom hela livet. Men det är liksom, det går igen. Han sa ju ofta till mig om jag var ledsen eller upprörd för någonting, så sa han att ja, men sätt det i relation till döden, sa han. Och då tänkte man, fan, ja men då var det inte så farligt. Så att det är en ganska bra grej att ha med sig. Att ha döden som en referens och mäta saker emot eländet man går igenom. Ja, just det. Men han levde ju helt som en outsider och bodde i sina cirkusvagnar genom snöstormar och oväder. Och vi tänkte ju ofta, hur har Åke det nu när vi satt framför brasan i vårt bekväma hem? Liksom, tänkte man. Men han var väldigt konsekvent liksom, i hur han ville leva. Alltså det är så kul att vi också i en annan låda hittade de här fotostatare, Xerox-affischer för punkband.
kvinnan som han levde ihop med då, Ulrika Malmgren, hon spelade ju mögel, så att han var ju naturligt med i punken när det hände på, i Stockholm, Rågsved och så vidare. Han var ju med i bandet Lideparad. Ja, just det. Och så att vi har blandat de här affischerna med dagboksanteckningar och dikter och sångtexter och allt möjligt som vi hittade. Och sen gjorde ju Åke ett eget fanzin också. De här affischerna har inte gjort själv utan det är liksom Ja. Han samlar ju på allt. Ja. Men det är ju en bit, alltså det är en bit kulturhistoria, men det är också en bit motståndshistoria, en form av undergroundhistoria som idag med internet så tycker man att det finns ingen underground längre, men Åker och vi också kom från en bit underground som känns så där viktig och nästan exotisk idag med just punken eller Berlinmuren eller gör det själv, do it yourself, tre ackord och bilda ett band och så vidare. Så vi saknar ju det. Ja, vi saknar lite det. Vi sådär. Känner oss hemlösa. Lite som att det var bättre förr, som gamlingar säger. Ja. Liksom. Vi tyckte fan det var roligare liksom, på många sätt. Man behövde inte vara så jävla duktig. Liksom. Det fanns en tydligare fiende. Ja. Det här är ju lite på de sista åren i hans liv när han spelade in små filmsnuttar som han la upp på Facebook. Så att det, och det är ju ganska roliga ljud så bakom också, men de är väldigt korta. Så vi samlade ihop det vi kunde hitta som vi tyckte var bra. Och jag tycker det ger en ganska bra, nästan lite lättsammare bild av Åke, för han var ganska tungsint ofta. Men det här, det är precis som att han började våga leka lite mer som ett barn, som ett, ja, med glädje på något sätt på slutet.